Varm. Jag tänkte värma i mikro. Tada! Nu kör vi. En och en halv minut. Så här, titta. Nu har jag hälla i det här. Skåle. Så ska jag hälla det här sen. Jag ska hitta en sax. Så, där. Det är jättevarma väder ute också. Efter med detta, man kanske hoppar in i vatten. Jag har tråkigt hemma på min sommardagar. Ska jag visa upp er på midsommardagen. Det här är riktigt min mat. Fira midsommar bara en sån här. Det går bra. Kör vi. Oj. Det blir lite så. Det var ganska gott också. Mm.
Och jag måste hem, jag har vatten. Ja, vänta. Kelly. Apa ya, herra, det var jättestarkt, det är riktigt starkt. Det var starkt nu, Kelly. Och jag bara äta ägg. Här. Vill du äta? Nej. Vill du äta nudla? Nej. Eller? Jag vill kolla bollar, pappa. Så mycket bollar, pappa. Mm. Vill du äta mat? Okej, okay. Tack så jättemycket. Ni som tittar här, kommentera. Mycket bollar. Och så kan jag dela. Nej. Tack så jättemycket. Mycket bollar.